Hej Sverige! Ikväll ska jag prata med en av våra stora drottningar på scenen. The one and only Yvonne Lombard. Lite senare i programmet så ska vi träffa solmålarens barnbarn i Kalmar. Men först Petrina Solange. När hon var liten hemma i Degeberga i Skåne så drömde hon om att köra glassbil. Istället så blev hon en av Sveriges roligaste. Det här är Petrina Solanges arbetsplats 4 dagar i veckan. Sveriges Radio i Malmö och humorprogrammet Tankesmedjan. Men man vill ha typ kanske en instrumental låt av någon sån här svensk... En gång såg jag en man. Ja, den här som gjort jazzversionen av den. Ja, precis. Ja, så jävla bra. Gött. Jag ser det lite som humorlumpen, att man varje dag ska gå in och leverera skämt. Det spelar ingen roll om du har lust eller inte, för det är ju varje dag jobb, måndag till torsdag. Vissa dagar jobbar hon i studion i direktsändning. Andra dagar, som den här, gör hon humorreportage. Jag ska inte stå här och låta negativ, för så småningom kommer alla få både bostad och jobb. Jag har alltid varit naturligt rolig, använt humorn som en sköld att gömma sig bakom och sådär. Så humor har ju varit mitt bästa vapen och weapon of choice i hela livet. Ja, som ett vapen mot folks fördomar eller som en sköld att gömma sig bakom. När man kanske har gått bort sig lite så märker man att om man bjuder på, lite på sig själv så brukar det mesta gå över liksom. Så jag tror det är bara ett sätt att komma undan egentligen som sen visade sig också kunna vara ett jobb. Och det är ju roligt. Nu är jag färdig med min grej, så ska jag bara dubbelkolla så lasar jag på rätt ställe där borta också. Det är skönt att vara färdig, så mycket press. Jag vet att jag blir det i varje fall inte det, så då antar jag att du inte kan bli det. Jag ska inte stå här och låta negativ, för så småningom kommer alla få både bostad och jobb. Men en vanlig dag kan Petrina Solange kanske ta det lugnt efter sändningen. Men ikväll ska hon vara konferensier på sin egen stand-up-klubb. Hon ska dra några skämt också. Men publiken kan hennes gamla. Nu tänker jag att jag ska försöka skriva nya skämt. Och om jag då inte skulle hinna det, vad ska jag säga i värsta fall? Stå-upp-klubben håller till i en källarlokal i det så kallade Tangopalatset i Malmö. Men hon driver inte klubben själv. Vi som kör den här klubben är Johannes Finnlaugsson, K. Svensson och Chippen Svensson och jag då. Det är det som är tanken, att vi ska ha en hemmaklubb där vi kan få testa skämt och bara liksom ha skoj och få fram nytt material. Liksom. Hej, hej, hej! Det var lite högt tror jag. Det bästa med den här lokalen tycker jag är att den är, om man ser här, att det är låg till tak, det är tight, intim stämning liksom. Och när det är fullsatt så blir det så riktigt bra. Det blir varmt och svettigt och sådär. Det gillar jag. Perfekt lokal om du frågar mig faktiskt. Ja, det är bara bra. Jag har inte riktigt hunnit sätta mig ner med mina skämt. Så det är med att jag vill bara sätta mig ner i lugn och ro och göra det. Efter att Petrina Solange ordnat med lite praktiska detaljer kanske det finns tid att jobba med skämten. Men de andra börjar ramla in och det blir mer som måste fixas. Det kör 3 varje akt va? Vad tänker du om Vilska får vara 2 eller näst sist? Man har alltid ångest, men det blir helt okej ändå. Minst. Snart kommer publiken. Det börjar bli pressat. Jag brukar faktiskt kolla igenom gamla skämtanteckningar som jag inte har hunnit använda. Så snart så kommer jag väl i panik leta igenom mobilen och hoppas att man kan krama fram något kul. Och inte bara Petrina Solange verkar behöva kolla upp kvällens skämt. Mobiltelefonen med humoridéer åker fram. Tjena, tjena. Välkomna ska ni vara till Underjord, den här underbara... Det visar sig snart att Petrina Solange inte har några problem med humormaterialet. Dagen har bjudit på lite nya, användbara inblickar. Om ni undrar vem det där är, så är det att han filmar lite till någon sån SVT-grej, så du behöver inte tänka för mycket på det. Och det är också därför jag får tejpa för min... Så här, logga här. Så att i intervjun så sa han så, du har märke där, jag får tejpa för. Så tänkte jag, ja, kan du göra... Folk
folk hemma kommer att tänka så... Är det Pina, den Vanja? Känner mig som stand-up-världens Liv Strömqvist. Folk bara kastar priser på mig. Nej, men stand-up-mässigt så tycker jag att jag befinner mig... Nu har jag saker att se tillbaka på, det har man inte efter en vecka eller sådär. Men nu känner jag att jag har faktiskt hållit på ett tag och sådär. Det är jätteskönt. Hon har varit på Stockholms stadsteater i över 60 år och varit gift med författaren Lennart Helsing ungefär lika länge. 86-åriga Yvonne Lombard tillhör de kulturella kungligheterna. Nu spelar hon paradrollen fru Agnes i Hjalmar Bergman-pjäsen Farmor och vår herre. Välkommen hit. Fru Agnes Bork i Farmor och vår herre. Hon tittar tillbaka på sitt liv. Vad är det hon ser? Vad ser man på ett 86-årigt liv? Ja, det här börjar inte från vaggan, det börjar när hon är 16 år. Då minns hon att hon blev slagen av sin far, och riktigt dum far hade hon. Och då blev hon jagad hemifrån och sen fick hon klara sig själv hela livet. Du är nästan i samma ålder ju som hon är där i pjäsen. Nästan. Hur är det att spela i sin egen ålder så att säga? Det är väldigt roligt. Väldigt tråkigt allt det där när man ska vara ungdomlig och försöka ha sig och försöka måla sig som man ser fin ut och ung. Just allt det där. Det är hemskt skönt att slippa få vara sin egen roll, sin egen ålder. Tittar du tillbaka själv också? Innebär det att gå in i den här rollen nu, att du tittar på ditt eget liv? Så blir det ju ofrånkomligt. Vad ser du tiden. Då? Somligt känner jag igen. Väldigt mycket känner jag igen. Hon är inte så väldigt trevlig alltid, den här farmorn. Hon har skinn på näsan och hon kan säga ifrån. Hon till och med slåss ibland, slår folk. Men det har inte jag gjort, men det gör hon. Hon piskar dem med en mattpiska. Och sen säger hon, är hon lite elak och sen väldigt ego. Och det är jag också. Självisk, det är jag också. Det är mycket jag känner igen. Men så har hon humor, det har jag också. Vi ska se en scen från repetitionerna på Farmor och herre på Stockholms stadsteater. Vad ska jag en gammal kärring med ett stort hus till? Va? Stort hus när mina barn aldrig kommer till mig. Ja, det... Så jag sa till mig själv så här att sälj nu huset och hjälp dina barn för att de har det, när de har det svårt. Det blir fruns olycka. Så gammal så jag bara har en olycka kvar. Den kommer. Kan man titta tillbaka på sitt liv och liksom vara riktigt sann mot sig själv? Nej, tror jag inte alls man kan. Det tror jag inte. Tror aldrig man kan vara sann mot sig själv. Du har beskrivit dig som en lydig hemmadotter från en borgerlig miljö. Riktigt, det var jag. Det var. Och väldigt sent utvecklad, alltså på alla sätt så där. Jag träffade kille väldigt sent och blev av med min oskuld väldigt sent. Det var väldigt sen och väldigt barnslig väldigt länge. Lekte med dockor och hyggligt länge. Och gjorde som pappa då i första hand. Och även mamma sa att man skulle göra. Man ska knäppa i halsen, man ska inte dricka vin och träffa pojkar och sådär. Röka och sånt. Vad ville de att du skulle syssla med? Det konstiga var att bägge två, då, framförallt det konstiga var att pappa inte blev mer chockerad när jag sa att jag vill bli skådespelerska. Det värsta var när jag kom hemdragandes med Lennart och med krak upp taket och dansade gurka och sånt där. Och min pappas språkprofessor sa, vad menar han din man? Vadå dansar? Varför har de inga strumpor? Varför har de inga skor? Vad menar han med detta nu? Han tog in mig, han stängde en dörr och sa, tala nu om vad håller Lennart på med egentligen? Det tyckte de var, det hade de mycket svårare att acceptera. Men det var lite trots från mig, nu ska jag komma med en riktigt konstig snubbe. För han var då författare redan? Ja, han var barnförfattare. Hur träffade du honom då? Etablerad. Ja, hur träffade jag honom? Det är en lång historia. Han har varit i Afrika. Han var en resande ung pojke. Jag är ung. Han är 10 år äldre än jag. Men han var 35 och jag var 25. Och det var en maskerad på Mejan. Var det en maskerad. Och alla var fulla och jag kom dit. Och han var så himla stilig och lite full och väldigt söt. Och så där. Jag tänkte, honom måste jag kolla in. Ja, men sen var det klippt.
Men det var du friade till Lennart? Ja, jag sa, nu kan vi väl gifta oss. Varför det, sa han? Det är väl bra som det är. Nej, jag ska ha många barn, det är bråttom. Bråttom, sa han, du är 22 år. Ja, men det, jag ska ha många barn, nu måste vi gifta oss. Varför vill du ha många barn? Ja, det vet jag inte. Fråga mig om något annat. Jag lekte med dockor och tyckte det var roligt att ha någon som såg upp till mig och sa, ja men mamma, hur är det egentligen det där? Förklara för mig. Jag vet inte, det var ingen som tog mig på allvar. De klappade mig på huvudet och sa att jag var gullig. Jag sa, ja, det är nog bra, sa han, lilla Yvonne. Så jag ville kanske ha barn för att bli en auktoritet, möjligen. Det låter inget bra, men kanske var så. Och samtidigt då, som du hade gjort roll efter roll, så ja, fick du 5 barn. Ja, man hade hemhjälpare på den tiden. Jungfru kallade vi det för på den tiden. Efter kriget, vi fick flickor från Tyskland. Jag hade sån tur. De bodde hemma, de blev ett 6:e barn ofta för mig. Och många år stannade flera stycken av dem och så. Så hade jag en man som jobbade hemma. Jag kan inte påstå att han var närvarande. Han satt i källaren och tänkte och skrev. Men jag tänkte att för att börja brinna så måste han ju känna brandröken i alla fall. Han fanns där, så jag stack. Jungfrun och Lennart la barna. När jag kom hem sov alla gott. Jag kunde också sova. Hemskt privilegierad. Det har varit hela mitt liv. Och därför jag var så rädd för det här, den här intervjun. För jag tänkte, jag har ingenting att komma med att jag varit med om saker. Jag har inte gjort egentligen någonting. Men det är ju också ett val, tänker jag. Man har 5 barn, att man ändå vill... Ja, det är ett val. Jag har gjort barnen. Det valet har jag gjort. Och det märkte jag ganska snart. Att jag behövde de 2 polerna. Tryggheten och det vanliga, trygga hemma med barn och blomkrukorna. Och så lyftet, resan upp i luften på teatern. Någon gång har du sagt att det är på scenen som du lever liksom, på riktigt. Det är inte bra sagt. Det är underligt. Jag känner mig väldigt hemma på scenen. Det är precis som om jag var en fisk som fick sitt vatten och simma innan jag stod på scen. Klart inte alltid, men när det går som det ska. Jag tänker också att om det är det där det verkliga livet är, och sen har samtidigt väldigt mycket liv sedan om ändå, med 5 barn och allt vad det betyder då. Absolut. Vem var du där då? Jag levde ju något konstigt sagoliv också med mina barn. Vi gick ut i skogen och letade efter troll och vi satt på hemliga platser. Jag var ingen sån där särskilt. Jag har aldrig varit så där riktigt närvarande på jorden. Jag tycker alltid jag har varit en bit ovanför jorden i någon slags... Jag läste ju bara sagor och dikter till exempel under min långa läsperiod som man har på när man är 16-17 när man läser som mest. Och sen hittar jag en sak och berättar, det är konstigt. Mm. För någon gång har du också sagt att, ja, alltså, att du tänkte mycket så när du hade din karriär och du hade barnen. Att du tänkte att det var väldigt viktigt att du skulle må bra, så att säga. Mm. Jo, men så tänkte jag. Ja. Det var mitt försvar. Jag tänkte, en glad mamma får glada barn. Och en mamma som är ledsen och otillfredsställd går hemma och liksom bestämmer sig att nu ska jag baka bullar för du ska mamma göra och så. Det får man inga glada. Jag tänkte, är mamma glad blir barnen glada, så tänkte jag. Och det är ju inte riktigt så enkelt. Jag har haft mycket ursäkter för mitt flärdfulla liv. Men det har inte bara varit uppåt? Nej. Du drog till Paris en månad, då måste det ha varit någonting som inte var. Ja, då var det lite kriser. Då var det där mittenpartiet på ett äktenskap. Då. Och då barnen klarar sig ganska bra själva. Och då vi har inte så våldsamt förälskade längre och grälar lite mycket och sådär. Och det händer lite allt möjligt. Nej, då stack jag och tänkte, nu har jag delat ut saft till alla. Saft och bullar till alla. Och nu är jag själv som är törstig och har saft och bullar, så nu sticker jag. Jag förklarade för barnen, för de var stora nog att förstå det, att nu åker jag, men jag kommer tillbaka om en månad, jag ska inte vara orolig, jag ska bara ha lite kul. Jag ska bara åka till Paris, och där hade jag en son som då kanske var 12, han kanske var 10 år, som följde mig till bussen och sa, ha riktigt kul i Paris, morsa. Så att de förstod nog det, att Lennart bjöd på det. Han fick ju massa... Lennart var stor också? Jag tror det. Kanske också behövde vara i fred ett tag. Mm. Det var nog en bra paus. Vi ska titta på
Det finns väldigt mycket att välja på när man vill titta på allt som du har gjort på scenen genom åren. På scenen är mycket, men... Och ja. På film. Ja, det är mindre, men okej. Okay. Mm. Vi ska se lite av det i alla fall. Hallå? Älskling. Vi är helt försvunna från horisonten. Varifrån skickade ni manuskriptet? Från Strängnäs, hur så? Var inte fånig nu, Gullan. Fånig? Ja. Kallar du mig för fånig? För Gullan. Ja, jag är fånig. Säg inte att du ska till strandbaden och dansa. Är ni likgiltig för det ljuvaste av lockelser? Gå in nu till Fredrik och hitta på någonting. Va? Livet är så kort. Nästa vecka då fyller du faktiskt... Du vågar inte! Här står jag med min förtvinade äggstock. Hon är fet och utbränd. Abby, om Mortimer ska vara med på begravningen så behöver vi en psalmbok till. Mm. Jag ska sluta gå på begravningar. Man blir bara deprimerad. Så skäms man för att man lever. Du har sagt att du fick väldigt mycket spännande roller fram tills du var 30. Mm. Men sen att det var nästan 20 år där som det inte var så, hände så mycket. Och sen så kom det igång igen. Ja, 30 snarare. Det var, först var man ung och lovande. Och sen var den där mellantiden då man är för gammal för att vara älskarinna. Och liksom sån där, den där spännande som alla faller för gammal för det. Och för ung för att vara mormor och sånt där. Intressant medelålders för ung för det. Vad hände sen då? Ja, sen vet jag. Sen växte man in i sin ålder på något sätt. Sin riktiga ålder. Och det är ännu bättre nu när man är 70-80. För det är ju inte så många kvar i den åldern som både kan röra sig och prata. Jag får säga, fast jag inte kan varken det ena eller andra. Men då är de, har de inte så många att välja på, vet du. Då får Meta Villander och jag göra mycket roligt och vi har så kul ihop. Men känner du att det du har med dig, din erfarenhet i livet och sådär, också gör att du blir du också mer orädd på scenen? Ja, blir mer orädd och mer krävande mot mig själv och mot andra. De sista bilderna här i den här kavalkaden var ju från Karin Mannheimers i sista minuten. Mm. Vad betyder den rollen för dig? Mycket, oerhört mycket. Jag tänkte, bättre roll får jag aldrig och roligare på scen får jag aldrig. Sån fin. Du vet, roller i all ära, det är roligt med bra roller, men allting beror på sammanhanget. På vilka man har att spela mot, vem som är regissör, hur materialet är. Sen kan du få vad som helst. Men, och där funkar allt i den där sista minuten. Och den handlar ju om åldrande och åldrandes kvinnlig vänskap. Ja. Hur tycker du känns att bli äldre då? Det här med att förstå bättre, för det gör man ju. Man inser saker. Det låter kanske förmätet, men jag tycker att det är roligt att ha lite erfarenhet, kan vi kalla det. Vad är det du inser då? Livet är kort. Att jag har mycket att tacka för i livet. Som kanske inte riktigt förstod när jag var, allting bara flöt på. Vad jag har haft det bra. Lennart, din man brukar komma på premiärerna. Ja, nu hör han så dåligt. Vi får se om vi får... Kommer han till farmor var här, tror du? Jag brukar. Jag slår jag honom om inte han går på premiärerna. Han är så våldsamt. Han tycker, det kan jag väl se. Han går med länge och så här. Jag vill ju ha honom där på premiärerna. Men nu är han inte lika rörlig och sådär. Han är 96. Han är 96. Ja. Men nog ska jag försöka få dit honom. Brukar han tycka att du är bra? Lennart säger aldrig något. Han säger mum och hum och så får man gissa vad han tycker. Jag har aldrig förstått vad han tycker om någonting. Om man säger, ja, värre har jag varit med om, då betyder det att det är väldigt bra. Och gör man någon mat som är jättegod så säger han också, ja, värre har jag varit med om. Men det är så roligt, för när du beskriver ditt äktenskap så beskriver du ju ofta er som totala motpoler. Alltså. Ja, det är vi. Ja. Han är långsam och jag är snabb och han är tyst och jag är urpratig. Men ett 60-årigt äktenskap? Ja, för att vi har sett så sällan, tror jag. Tror jag är väldigt bra. Det är bra på ett sätt. Vi har aldrig hunnit bli trötta på den så där, va? Och det är hemskt, hemskt fint att ha någon att åldras ihop med. Det inser jag nu, vilken lycka det är och hur sällsynt det är. Så det tänker jag på varje dag, att vi har varandra. Tack för att jag fick prata med dig, Yvonne. Tack själv.
Ja, vill du se mer av Yvonne Lombard så kan du gå in på SVT Öppet arkiv, för där ligger massor av gamla godingar med henne. Solmålaren Per Ekström, han blev känd i slutet av 1800-talet för sitt sätt att fånga ljuset. Nu har hans barnbarn Nils tagit över penseln, fast han har ett helt annat favoritmotiv. Nils Ekström bor i Kalmar. På väggarna hänger nästan uteslutande hans egna verk. Även om vissa tydligt sneglar och undersöker ett annat konstnärskap. Här ser man mycket av min farfar. Fast jag gör det lite på mitt vis. Farfar hette Per Ekström och kallades populärt solmålaren för sitt sätt att skildra ljuset. Bland kompisarna fanns Carl Larsson och inte minst August Strindberg som hyllade hans måleri och skrev in honom i sin roman Röda rummet. Per Ekström dog långt innan Nils föddes, men lever kvar som en förebild, en gestalt som fick honom att plocka upp penseln på 1980-talet. Jag började måla för att jag ville känna att jag hade ett värde, känna mig som jag kunde känna mig stolt över. Gjorde du inte det ena? Nej, inte riktigt. Jag kände mig så väldigt fri när jag hade en tavla färdig och belåtenhet över vad jag hade gjort. Nils Ekström är så några månader pensionär efter att ha jobbat med att köra tvätt på länssjukhuset. Nu kan han måla hur mycket han vill. Jag är mycket produktiv nu. Jag har väl i alla fall 2 beställningar och sen har jag 2 som inte har bestämt sig än. Så att jag har väl i alla fall 4 tavlor att måla nu framledes. Vi är på väg till ett hus som Nils Ekström lovat en bekant att måla av. Till skillnad från sin farfars landskap blir det oftast hus som motiv. Jaha, nu har vi kommit fram. Det till det huset som jag ska måla av, och det är det bruna huset där. Är på önskemål, så det ska vi prova. Men det finns en stor likhet med farfars måleri. Det handlar om det så kallade friluftsmåleriet. Att lämna ateljén och ta med sig duk, färg och staffli och måla utomhus på plats med sitt motiv. Det var en stor trend vid mitten av 1800-talet, framförallt i Frankrike där Per Ekström målade i många år. Och han blev en av pionjärerna när han kom hem till Sverige. Och det finns fördelar med friluftsmåleriet i jämförelse med att stå i en ateljé med ett fotografi. Åh, det är stor skillnad, snälla du. Och du förstår, man ser nyanserna i färgerna när man blandar och solen skiner och man är ute. Helt annan sak är det. Det tredje fönstret. Det finns också andra fördelar än de rent målartekniska. Jag har ju mina barn, men för övrigt så har jag ju inte någon partner. Och då är det roligt för mig att man träffar på folk ute och tittar på vad jag gör. Ja, nu ska jag strax sätta igång med lite färg på det här. För många kanske Nils Ekström bara ett pittoreskt och udda inslag i stadsbilden där han står med sitt staffli. Men för den som vet och vill går det också att se mer än 100 år och lite till av svensk målerihistoria i rakt nedstigande led. Jag tänker mig att måla kvällsljuset sedan. Vid en sol så blir det fint. Nu ska vi få träffa en av Sveriges få mimare. Anna-Karin Sesam reser just nu omkring med en gosedjurspjäs för barn. Och vi var med under en föreställning i Värnamo. Thank you.
Jag heter Anna-Karin Sersam och är mimare. Hur hamnade jag som mimare? Jag höll på med teater, jag höll på med dans och jag kunde inte välja. Idag är Anna-Karin i Värnamo och berättar tillsammans med Kerstin vid pianot om gosedjursdoktorn. Grisen som blir sjuk och som måste botas och där Anna-Karin får rycka in som doktor. En mycket allvarlig historia och väldigt rolig. Bra för nybörjare. Har du varit på teater innan? Jag vet inte någon gång. Innan var teatern sjuk. Förra gången teatern skulle hit låg Anna-Karin i influensa. Hon är teatern. Nu frisk. Det var kul när hon springde på fötterna. Det var roligt när hon sjungde. Det glömde jag fråga mig vad jag tyckte om teatern. Ja, vad tyckte du om teatern? Jag tyckte när hon letade efter Nallin. Gosegrisen blir jättebotad och jätteinte sjuk. Och alla i publiken får plåster på sig eller sina gosedjur profylaktiskt. Och alla 80 i publiken blir sedda. Teaterhögskolan vågade inte jag söka till. Nej. Och jag visste inte att det fanns något som hette mimlinjen förrän det faktiskt var så att jag fick en danslärare till mig som hade sett mig som sa att det finns en mimlinje i Stockholm. Så att jag tog min bebis under armen, eller mina två barn, små barn, och åkte upp till Stockholm och sökte in. Och på den vägen är det. Hon är en av få svenska mimare. En konstart som för länge sedan växte ur förbudet att bedriva politisk teater. Skådespelarna belas med munkavle och då började de spela tyst. Vi tog Anna-Karin till ett torg i Malmö för att pröva. Ja, se hur folk reagerar. Titta! Att gå på folk på stan är kanske inte riktigt min grej. Varför det? Det har nog med min personlighet att göra. Att jag egentligen är lite blyg. Alltså, jag är inte så där gå påig. Så det tror jag. Det är nog med en sån grej. Är det det som egentligen gör att du attraherar av att hålla käft? Kan det vara? Har du varit på teater innan? Med hela dagen. Okej. Ska du gå på teater igen? Inte. Nu räcker det. Nästa vecka kommer skådespelaren som vet det mesta om mobbning. Morgan Alling, aktuell i en ny tv-serie nu. Hej då!